my god, oh my fucking god. Alltså hörni, jag bor ju på första våningen. Och det är inget problem för mig. Alltså jag har aldrig haft ett problem. För att det är liksom, det är på första våningen, men det är fortfarande liksom inte långt ner. Alltså, ja, jag vill inte ens visa, för jag är rädd att han ska stå kvar. Jag står och ska ta på mig den här toppen. Och med den toppen då har man ju liksom, man har ju liksom ingenting under. Man har ingen BH under. Nej, men tror ni inte då att när jag står och ska slita på mig den här toppen, nej men då står det en liten gubbe, eller en gubbe, det var en man. Alltså en all right man, alltså fattar ni inte, det såg inte ut som en snusgubbe liksom. Står han, stirrar rakt in. Så att när jag precis står med liksom toppen över huvudet och liksom står och flashar mina boobs, så får jag ögonkontakt med han. Hello. När jag får ögonkontakt med han, då bara börjar han klia sig i huvudet men fortsätter kolla in. Så jag får ju panik och bara vänder mig om. Oh my god, okej. Okay. Vilken bra start på dagen här nu. Men gud, vad... Men kan jag tugga klart? Hörrni, varmt välkomna tillbaka till en ny video. Jag ska iväg, ni får följa med. Oklart, ni kommer inte kunna få se så mycket, för det här är en hemlig grej. Men jag ska på en tv-inspelning, så vi ska gå ner dit nu. Jag ska bara kasta i mig den här mackan och sen så taggar vi, hörrni. Sen när vi kommer hem, då ska jag visa er några fantastiska grejer. Både plagg från Junkyard och en produkt som har, ja, eller kommer förändra mitt liv. Häng med hörni. Vi ska ner till tv-huset. Det säger att det ska ta 17 minuter gång, men jag är alltid snabbare än vad GPSen säger. Så att vi kommer komma i tid i alla fall. Först så kommer vi givetvis göra ett coronatest. Tänk om jag har corona. Alltså jag känner mig inte sjuk, men jag har varit orimligt trött 2 dagar i rad. Alltså jag kliver alltid upp 8 liksom så här pigg som en lärka. Men det hade varit riktigt jävla pin om jag hade korro. Har inte tid med det för den delen heller, hörni. Här har jag med mig lite ombyte som är till inspelningen. Och jag har på mig ett par cykelbyxor från Junkyard. Ett par strumpor och skor från Junkyard. Alltså jag har fått hem så jävla mycket snygga grejer från Junkyard. Alltså jag fattar liksom inte vad de levererar. Men jag ska visa det när vi kommer hem, hörni. Alltså ni måste gå in och shoppa, det fanns så jävlar vad de har bra grejer. Jag hade ju sminkat mig lite innan, alltså jag tycker ju att det blir bäst när jag gör det själv, vill jag säga. Och jag fick lite lockar, de här kommer jag absolut borsta ut lite sen, men nu ska jag hänga upp mina kläder. Jag har med mig 3 olika outfits, jag vet inte vilka jag ska ha. Yes! Hej! Hej! Jag har lite blommor. Ja! Jag har fått lite lunch här. Alltså jag funderar på om jag ska spara min lunch, för klockan är 11.04. Jag tror aldrig jag har ätit så tidig lunch i hela mitt liv. Jag åt ju frukost liksom precis innan jag stack. Men vi tittar vad det är för någonting i alla fall. När jag är iväg på såna här okej. När jag är iväg på såna här grejer brukar jag alltid, jag äter ju mer kött nu än vad jag gjorde förut. Jag var ju helvägg förut. Men när jag är iväg på såna här grejer, då brukar jag beställa vägg, för då brukar det alltid vara godare. Plus glutenfritt såklart. Så här har vi nu fått bovete, en paprika fylld med någon vegetarisk quinoa grej, lite sås, ugnsgrönsaker och en sallad. Så att vi hugger väl in lite. Som sagt, jag tror att jag kommer spara den här maten och äta den efteråt, för vi har en liten break där man kan göra om någon timme. Och jag tycker det är tidigt, alltså vem äter lunch klockan 11 liksom? Mm. Men det här var trevligt. Mm. Mums. Jag ska också nu, för jag har fått en liten replik. Oj, jag spottar. Jag har fått en liten replik som jag ska öva på, så jag tänker att jag kommer göra det. Och då kan ni tyvärr inte vara med. Och nu kommer det gå lite ett. Jag ska vara ombytt och klar om 20 minuter. Okej, jag rådfrågade gänget här. Och de tyckte klänningen. Så vi kör på klänningen, hörni. Jag har också fått en liten goodiebag. Vad är det? Nej men gud.
Det är kanelbullar på dem. Hur jävla nice. De här kommer jag rocka sönder, jag älskar kanelbullar. Vi har lite mörk choklad från Katrin Zytomierska med smak av banan. Den här kanske jag kommer äta nu. Alltså den här är svingod. Swedish chocolate ball från Digg, som är så jävla god. Alltså den smakar verkligen chokladboll, men det är liksom ingen socker i den. Nej. Mina favvisar, Welly Bites. Ja, det är lite annat som måste gå åt hörni, men vi kan kika på det sen. Nu byter vi om, tänker jag. Är vi klara med repet. Så nu ska jag bara slänga i mig lunchen lite snabbt här och sen kör vi. Som sagt, så jävla kul att jag ska börja jobba nu igen på Alvilska. Om ni vill ha det jävligt trevligt och äta väldigt god mat och dricka goda drinkar, då ska ni komma förbi mig. Jag är så taggad på att börja jobba igen. Jag är så klar med att inte göra någonting. Men sen har jag haft lite andra grejer på G också. Var på en jobbintervju. Och så är lite så här små uppdrag och sånt. Så att det är kul att det händer lite grejer. Äntligen. Okej, nu ropar de här ute så. Nu ska jag få lite till. Lite extra piff. Och sen kör vi. Så hörni, nu lämnar vi. Jag är helt slut. Men det har varit skitkul. Men jag har inte suttit ner på typ 4 timmar och har haft på mig klackar. Så jag kände bara nu när jag gick, jag bara oh my god, och så här helt låg på energi. Så jag tröck en vaniljmunk det första jag gjorde, så nu känner jag att energin är tillbaka. Nu ska vi hem, jag ska visa upp lite härliga grejer för er. Sen, ni får hänga med resten av dagen. Det blir faktiskt paddel hela kvällen. Så att yes, ni får hänga med på det också. Som sagt, vi ses hemma så ska jag visa upp lite fina fina plagg från Junkyard bland annat. Okej hörni, jag är tillbaka hemma och precis som lovat så tänkte jag visa upp några otroliga plagg som jag har fått hem från Junkyard. Jag har sagt det förut och jag kommer säga det igen, att jag tycker att Junkyard är så jävla sjukt. För jag har alltid tänkt att Junkyard bara har liksom typ såhär skatekläder och grejer. Men det har de ju verkligen inte. Jag har aldrig fått så mycket frågor om en outfit som jag fick i helgen när jag hade på mig en outfit från Junkyard. Och ni kommer få se den, don't you worry. Med koden MALIN20 så får ni 20% rabatt om ni handlar 1 eller 2 plagg. Vill ni handla 3 plagg så kan ni använda koden MALIN342. Och då får ni precis som det låter 3:e plagget på köpet. Köper ni sen 10 plagg och så vidare, ni fattar, allt över 3 plagg, ja men då funkar koden MALIN20 igen. Så att hörni, unna er nu. Plaggen på Junkyard, de går så här. Så att alltså, hurry the fuck up. Den första outfiten som jag kommer att visa nu hörni, det är ett vitt ribbstickat linne som jag har stoppat in i ett par otroliga cykelbyxor. Jag har stylat det med ett par sneakers som också är från Junkyard och ett par höga strumpor. Jag har ju blivit en så jävla torsk för höga strumpor. Alltså det är så jävla snyggt och man känner sig så sportig och fashion och allting. Sen tänker jag givetvis att vi bor i Sverige hörni. Det är väldigt varmt just nu, men på kvällen då kan det bli lite kyligt. Så att då tar man förslagsvis på sig en jäkligt snygg sweater. Baby girl, you're so fine. I can get you off my mind. Ooh girl, nah, nah. Ooh girl, nah, nah. Inne på det sportiga stuket. Alltså, keps är ju det enda man behöver när man har en dålig jävla hårdag. Grejen är den att jag tycker liksom att jag är jävligt snygg i keps. Det här känns liksom, men det här känns nice. På med ett par briller liksom, så ser man helt plötsligt jävligt dyr och snygg ut liksom. Ja. Top notch. Nu har jag bytt om lite smått, men nu har jag en snygg oversized tisha. Den här köpte jag på herravdelningen. Och hörni, var inte rädda för att handla på herravdelningen. Har ni någon gång sett en så här snygg outfitbild med en tjej som har typ en snygg stor oversized tisha på sig? Ja, hon har 9 av 10 gånger köpt den på herravdelningen. Och det har jag med. Don't need to flex that.
Jag menar, okej, nu ser jag verkligen ut som en golftjej, vilket jag inte har något emot, för det är väl typ det sexigaste som finns. En sportig golftjej. Hörrni, det här är en sportig tjej som spelar paddel. Folk kommer bli livrädda. Alltså snälla, vem fan vill möta den här tjejen? Jaha, nej, inte en jävel. För det här är en tjej som kan spela paddel. You give me motivation, make my life vacation. Okej, hörrni, jag dog precis. Nej men alltså, det här är exakt ett sånt mjukisätt som jag har letat efter hela mitt jävla liv. Alltså, jag känner mig söt, snygg, mysig, fashion. Okej, hörni, jag hoppas att ni kan hantera det här. Jag kan knappt göra det nämligen. Nej men alltså, det här sättet är allt. Alltså, ser ni det här? Det är alltså ett par matchande shorts till en helt otrolig blazer som är oversize. Alltså, hörni, ni får fan gå in och kolla om det här ens finns kvar på Junkyards hemsida, för det är så många som har frågat så att gillar ni inte det här rosa och liksom ni kanske tycker det är lite jobbigt att folk kollar, för tro mig, folk kommer att titta. Då finns det även andra färger. Jag har samma kavaj vit som jag visade upp i en haul tidigare. Men alltså, oh my fucking god. Alla är helt besatta av det här sättet, och det är jag med. Gå in på Junkyards hemsida nu. Passa på nu medan ni har rabattkod. En positiv grej med rabattkoden är att den gäller hela juni ut. Men det råkar vara så att jag hade också ett samarbete med Junkyard förra sommaren. Och hörni, alltså det var helt jävla utplockat på hemsidan efter typ, ja men, 2 veckor in i juni. Och jag ser inte att det är på grund av mig, men passa på. Sitt inte och vänta och bara, nej men jag beställer imorgon. Nej, in och beställ nu bara. Såg ni min ådra där? Alltså min ådra poppar ju i pannan när jag är för varm. Men hörni, vi ska spela paddel. 2 olika matcher. Ni får hänga med. Kolla den här jävla ådran, ser ni? Vad är det för något? Ser ni? Alltså det är liksom ett i. Det där är helt sjukt, alltså jag skäms. Okej, hörni, vi drar och paddlar. Häng med. You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings. Alltså, det är inte lagligt. Det är inte lagligt att det kan vara så här varmt. Alltså, hur kan vi betala full pris för att spela här? Eleonor, kan du svara? Nej, men det är helt speciellt, så vi ska betala skadestånd. Ja, ja, exakt, skadestånd. Jag kräver det, PDA. Jag kan inte ens prata för det är så varmt. Nu är nästa match. Det kan vara sista gången ni ser mig, hörni, för jag håller på att dö. Jaha, du höll upp, tack så mycket. Vilken jävla outfit. Här missar vi någonting så fan. Oh my god, alltså. Här har vi nya utomhusbanor. Det här känns så jävla gött. PDL ligger där borta, och jag kommer bojkotta dem från och med nu. Inte en enda match inne i den där jävla värmen, alltså. Och så har vi mitt älskade clean där också. Hallå, hallå. I buren. Viktor i buren. Yes, I'm the winner. Jävla seriöst nu, jag kommer stämma PDL Frihamnen. Nej men det är så jävla varmt där, alltså jag håller på att stryka med en och annan gång, och det är bara så här, jag håller på att svimma. Alltså det där är inte okej, okay. Alltså att man ska betala pengar för att spela där är ett fucking skämt. Alltså lös skiten nu, PDL. Ja, förlåt för lite dålig stämning. Nu ska vi vara positiv, hörni. Jag behöver mat i magen nu. Jag och Kale är väldigt, väldigt duktiga på att alltså kolla, måste han hänga sina kläder överallt i lägenheten?
Nej men det jag ska säga, jag och Kill är väldigt väldigt duktiga på att göra matlådor. Och då blir det tyvärr väldigt ofta samma sak. Så att det här ser inte mycket ut för världen hörni. Men det här är, alltså fy fan vad vidrigt det här ser ut. Det är tacoköttfärs med sötpotatis. Och så har jag tacosås till det, sallad om jag har, men nu har jag tyvärr inte det. Det här är hur nice som helst. Och då är det liksom väldigt viktigt också, vi måttar ju allting så att vi ser till att vi får i oss tillräckligt mycket protein, tillräckligt mycket kolhydrater i ett mål liksom. Men som sagt, jag kommer visa allt det här i en annan video. Jag kommer hoppa in i det här, så jag kan inte ens prata, jag kommer homma. Jag kommer hoppa in i duschen nu, sen ska jag visa er det som jag har pratat om hela dagen. Inget mindre än Blissas whitening. Alltså hörni, den här skiten, ni måste ha den här. Man kan tycka att det är lite dyrt när man kollar och bara tusen spänn eller vad det nu kostar. Men jag har en brutal jävla rabattkod till er som gör att ni kommer få den här för halva priset. Nej men den är sjuk, en användning och ni ser skillnad. Gud vad jag pratar. Okej hörni, jag måste in i duschen, värma maten, så ses vi sen. Så ska jag visa er hur den här tandblekningen funkar och ger en jävligt bra rabattkod, så hang in there. Hörrni, Blissas whitening får fasen vänta. Jag funderade på när jag kom hem. Jag är inte en person som inte släpper saker. Alltså ni vet, jag har vänner och familj och allting som ältar. Och jag är så här: släpp det. Vad fan är problemet? Släpp det. Om någon klagar hela tiden. Men alltså jag blir liksom nedstämd. För jag är en väldigt positiv person. Jag stod i duschen och funderade. Vad i helvete har jag blivit för bitterfitta? Det här är inte Malin Norlander. Ja, men tror ni inte att det var mensen? Ja, den där förbannade mensen som kommer oftare än vad den borde. Alltså jag kommer förblöda, förstår ni? Alltså, så att, alltså jag är ledsen. Jag har inte energi till att visa er det här nu. Så att istället så har jag lagt mig här i sängen med lite, tyck synd om mig, jag har mens och blöder som en kossa, snacks. Jag har Lohilo, det vill säga glass. Det här är proteinglass, den ska vara sockerfri. Jag tror de ljuger för den är så förbannat god. Och så har vi lite Nyx choklad. Jag insåg nu att jag inte kollat in i kameran en enda gång under hela videon tror jag. Men skitsamma hörni, tack för att ni har tittat. Glöm inte bort att prenumerera, så jävla viktigt. Kommentera, likea, you know the drill. Så ses vi i nästa video. Puss och kram.